Hej, hörni. Ja, nu är det Lucia som sagt och idag har två glass i box kommit. Och jag har lite julmusik i bakgrunden. De sjunger om Gloria julsången. Hoppas att Instagram inte blir upprörda. Men i alla fall, nu öppnar jag de här två. Och här var den här Black Friday. Men jäklar vad den var sen. Förlåt, man får inte svära på Instagram. Men gud vad sen. Det var jättelänge sedan jag beställde den här. Så här har vi den. Hoppas att det är lite roligare saker i den och inte så mycket av samma grej. Ska vi se. Duschkräm. Det är inte så dumt i och för sig. Men bärket brukar vara rätt bra. Highlightkräm. Guld. Ja, det är inte så dumt heller. Jag tycker ju om sminkprodukter. Det är typ det jag vill ha. Någon nattmask. Det kommer jag sälja troligen. Läppstift, ska vi se. Åh, vilken fin färg. Och jättefint, det här ska jag behålla. Det är typ min färg också. Mitt läppstift är nästan slut, så det här är ju perfekt. Det här vet jag inte vad det är. Jag kommer att sälja det, men... Jag antar att det här är någon form av ansiktsskrubb eller något. Jag har ingen aning, sorry, det här är jag jättedålig på. Jag tänker inte kasta iväg dem för de är glas. Så det tänker jag inte göra. Men jag kommer sälja dem för det är inte riktigt min stil. Här har vi en sminkpalett, får vi se om det är snygga färger. Ooh! Det var inte dåliga färger, alltså så här lite glitteraktigt. Det är min stil. Så den här kommer jag också bolla. Alltså gud, den här boxen var faktiskt ovanligt bra. Det vet man ju aldrig när man beställer boxar. Så det var som sagt den här supersnygga paletten. Läppstift. Någon nattkräm. Guld eyeliner, eller highlighter. Duschkräm. Och den här konstiga produkten jag inte vet vad det är. Det var inte så dåligt, det var en bra box. Tar vi nästa. Nej men gud, har jag fått en dubblett? Det är irriterande i sådana fall. Vänta. Den här har jag redan öppnat i en annan video. Det kanske är för att jag möjligen råkade beställa den boxen som också var en prenumeration. Jag har ju en prenumeration på dem. Men ja. Får vi se om det är samma, exakt samma grejer i den här som i den andra. Japp. Nej, vad är det här? Någonting för håret. Det står någonting. Det här var inte mer än förra, det är ganska nice. Det här för håret. Det är väl okej, antar jag. Ansiktsvatten antar jag att det är. Face scrub. Se om det här är samma färg eller inte. Det här var ju läppstiftet och ögonpennan. Det har jag slagit in i ett paket för det kommer jag ge till en jag känner i julklapp. Ja, det verkar så. Lite så här brun nyanston.
Det är typ samma färg. Lite tråkigt tycker jag. Men jag kommer sälja det mesta i den här. Men det spelar ju ingen roll. Någon annan får nytta av den. Men de här två tänker jag behålla. Handmasker kommer alltid till nytta. Och kanske bolja den här. Jag har inte bestämt mig. Vi får se. Men ja, det var allt för idag. Så jag tycker personligen att den här var bäst Black Friday box. Eftersom det var mycket smink. Oftast brukar deras limited edition boxar vara väldigt, väldigt bra. Tycker jag. Det brukar vara de bästa enligt mig. Men det var allt för idag. Jag får ta och önska er en riktigt glad Lucia. Så hörs vi under dagen, hörni. Hej!